fastighetsskatten är kanske den politiska fråga som väckte mest debatt före valrörelsen. Folkets ursinne har manifesterats i stora demonstrationer och i medierna har otaliga exempel getts med människor som inte har råd att bo kvar i sina hus på grund av de höga taxeringsvärdena. Som enda parti håller Socialdemokraterna hårdnackat fast vid att den omstridda skatten ska vara kvar i dagens form. Och när TV4 i valintervjun i söndags åter förde upp frågan så hade Göran Persson svårt att förklara varför en fastighets stigande värde ska beskattas innan ägaren plockat ut detta värde genom att sälja huset. Ni beskattar inte aktier som stiger i värde, men ni beskattar hus som stiger i värde. Vi ska ha någon form av... Vad är logiken? Ja, logiken består ju i att du ska ha en beskattning av en fastighet som något så när motsvarar dess marknadsvärde. Därför att du kan ju avyttra den och växla in pengarna och så sätta dem på banken istället. Och då får du betala skatt på den summan, på den utdelning som banken ger. Men det är först då jag får en intäkt. Ja. Men vi som köpte kåkar i Stockholm för 10 år sedan för 1,5 miljoner kanske. Och idag är de värda 4-5. Mm. Vi har inte fått någon intäkt på våra hus, men vi har fått tillbaka lite du har, skatt. Du har en förmögenhet som står där och växer och du ska... Och du tycker det här är helt okej då, att man ska beskatta den här värdeökningen utan att man har någon som helst inkomst? Att man ska ha en fastighetsskatt, det tycker jag är okej. Mm. Och för att föra diskussionen vidare har vi nu med oss finansminister Bosse Ringholm, god morgon. Och Moderaternas ekonomisk-politiska talesman Gunnar Hökmark. Varsågod Gunnar, du får reagera på det här som Göran Persson sa i valintervjun. Ja, det som jag tycker är värst är på något sätt att det verkar inte som att Socialdemokraterna, jag märkte också på Bosse Ringholm, inte verkar bry sig om de konsekvenser det får för människor. Det är faktiskt så att det är nu den enda skatten som driver människor från sina hem. Och det är inte så att det bara är enskilda fall, utan det händer väldigt många. Jo, det är bara ett fall vi också något fel. Jag har läst idag i Dagens Nyheter om ett par som inte kommer kunna bo kvar på äldre dag. Därför att när de har sparat till sitt hus för tryggheten där, så har värdet stigit så nu får de betala fastighetsskatt och förmögenhetsskatt och driv från sina hem. Detta är ingen ny företeelse. Mm. Vi har haft den i flera år och hela tiden får det fortsätta. Bosse Ringholm, Lennart Ekdahl tog upp här i valintervjun att fastigheten beskattas på ett värde, ett värde som man inte har tagit ut egentligen. Det finns i huset men man har inte tagit ut det, och så gör man till exempel inte med aktier. Varför ska det vara så med fastigheten? Vi jämställer ju beskattning av fastigheter med aktier och annat kapital, och det är inte någon ny princip, utan den infördes faktiskt av regeringen Bildt med finansminister Anne Wibble. En av mina företrädare skrev den här propositionen 1992. Men man betalar ju löpande skatt på det stigande fastighetsvärdet. Men det gäller inte samma i det här fallet är det inte bara någon annans fel, utan i det här fallet är det faktiskt så att det var Anne Wibble och Bo Lundgren som införde det här systemet. Men oavsett vem som har infört systemet på stigande, ska det vara så här? Vi socialdemokrater tycker att det är ett rimligt system, att om man har ett stort värde så ska man naturligtvis skatta på det, liksom man har ett stort värde i aktier och något annat. Då finns det de som säger, vi har undersökt det mycket noga, kan inte vänta med att ta ut skatten som en reavinstskatt i slutet? Vi har en viss reavinstskatt, vi har höjt den från 15-20%. Och jag har tittat på det där och det visar sig att då skulle man behöva ta ut, för att få in lika mycket pengar, mellan 60-70% i skatt. Jag tror inte ens Gunnar Hökmark skulle acceptera att man tog ut 70% i skatt på den vinst man säljer i en villa. Då ska man veta att det är så att fastighetsskatten ger ungefär 20 miljarder kronor. Det är lika mycket som hela barnbidragen. Och ser man på hela vår skattesituation så är det naturligtvis oerhört mycket pengar man skulle i dagsläget slopa hela fastighetsskatten. Det är mycket pengar då som går in till statskassan, hela barnbidraget säger du. Men är det verkligen rimligt? Ska folk behöva låna pengar i banken för att betala fastighetsskatt? Nej, det behöver man inte göra heller i de allra flesta fall, utan det är så här att 2/3 av Sveriges fastighetsägare har fått sänkt fastighetsskatt. Jag var igår nere i Sjuhäradsbygden, jag var häromdagen i Östergötland. Människor som jag möter där kommer fram och säger, jag har fått sänkt fastighetsskatt, jag förstår inte vad ni pratar om i Stockholm. Och då är det så att det finns en liten grupp, jag har förståelse för dem, som det här exemplet som nämns då i ena tidningarna idag. De bor i ett sjöläge här i Lidingö i Stockholm, de har en villa på 200 kvadratmeter. De har ett värde kanske på 5-6 miljoner kronor. Det är kanske 1% av fastighetsägarna som är i en svår situation. Och vi har sagt att vi ska gärna titta på om det är så att det finns låginkomsttagare som har fastigheter med normala värden. Då ska vi se om man kan hitta en annan konstruktion för dem. Och vi har framförallt infört en begränsningsregel som jag tror att även det här paret kommer att ha nytta av. Om man betalar högst 5%. Fastighetsskatten blir inte bättre för att man pratar väl om den väldigt länge. Skillnaden mellan fastighetsskatten och aktien, det är ju att du kan inte sälja av ett rum när skatten stiger. Du kan ju sälja aktier i så fall. Mm.
Du kan ta ut pengar från banken om det är så att du behöver göra det. Men du kan inte börja avveckla huset rum efter rum. Och det är därför som fastigheten i hemmet skiljer sig på ett helt annat sätt. Nu är det så att Bosse Ringholm vill ge bilden av att det är gigantiskt stora belopp. Det är så att de senaste 4 åren ökade skatteinkomsterna med 240 miljarder. 240 miljarder ökade skatteinkomsterna. Hade vi under den här perioden avvecklat fastighetsskatten på boende hade det minskat de skatteinkomsterna med mindre än 20 miljarder. Men Bosse Ringholm, vad säger du om det här? Alltså, aktier kan man ju sälja av några stycken. Man kan inte sälja av en bit av sitt hus plötsligt för att betala. Det är alldeles riktigt och därför ska man ju se den totala boendekostnaden. Det som har varit plågsamt för småhusägarna under 90-talet framförallt, och inte minst efter 94 när den borgerliga regeringen lämnade från sig att då socialdemokrater, det var ju att vi hade räntekostnader som låg på 10, 12, 14%. Och det innebär att de hade oerhört höga dryga kostnader, mycket högre kostnader för sina lån än det lilla som fastighetsskatten handlar om både då och i dagsläget. Och det som har hänt är att vi har halverat räntekostnaderna, så jag vill hävda att i de allra flesta fall är det faktiskt så att de som har fått höjda fastighetsskatter, som är ungefär en tredjedel av småhusägarna, de har faktiskt totalt sett inte fått höjda fastighetskostnader eller boendekostnader därför att man just fått så kraftigt sänkta lånekostnader. Men om vi nu fokuserar på de som betalar så mycket fastighetsskatt att de inte, och kanske förmögenhetsskatt också ovanpå detta, att de inte klarar av sina kostnader. De kan ju då inte sälja av ett rum i fastigheten som man kan med aktier. Precis, och det är därför vi har infört just den här begränsningsregeln som jag tycker är oerhört viktig. Jag ska gärna begränsningsregeln vill jag gärna förklara för att den är många som inte har förstått. Och det innebär 5% av inkomst. Av den inkomst som man får. Jag ska gärna förklara det. Jag ska gärna förklara begränsningsregeln. Det är så att av de inkomster som man har i familjen som helhet så betalar man högst 5%. Det vill säga, tjänar man 200 000 kronor så betalar man 5%, högst 10 000 kronor. Och du har 150 000 pensionärer framförallt och folk med låga inkomster har gynnats av det här. Får jag bara säga en sak? Jag tycker Göran Persson verkar väldigt defensiv och lite skuldmedveten när han ska svara på de här frågorna. Känner du det så också? Nej, jag känner faktiskt att om jag hade haft 20 miljarder kronor så skulle jag inte vilja avskaffa fastighet. Men tycker du inte att Göran Persson ser lite... Nej, jag tycker att om jag hade haft 20 miljarder kronor så skulle jag hellre lägga dem på de sämst ställda pensionärerna. Som jag tycker kan man tänka sig att särbehandla dem så råkar riktigt illa ut? Kan man lägga in någon dispens på något sätt? Och... Den stora dispensen är ju den här begränsningsregeln. Jag träffar ju många pensionärer som har 4-5 000 kronor i månaden i pension. Där skulle jag satsa mer pengar. Ska inte vi ta bort fastighetsskatten totalt? Som tjänar... Vi ska ta bort fastighetsskatten totalt. Det stora beklämmande är att jag tyckte också att Göran Persson såg lite skamsen ut. Det gör inte Bosse Ringholm. Och det tycker jag är allvarligt. Därför att det visar att man kommer att öka detta. Det räknar ju regeringen med. De kommer att det ska öka. Jag tycker det är riktigt. Av moraliska skäl att den som bor i en tillväxtregion önskar betala jättemycket mer i boende. Trots att boendet redan från början är dyrt. Det som jag inte kan förklara för någon, inte på sin Ringholm heller, det är varför ska en polis, en lärare, betala inte bara högre boendekostnader utan sen också högre skatt bara för att han eller hon bor här. Men Gunnar Hökmark, det är ju ändå som Bosse Ringholm säger att fastighetsskatten drar in 20 miljarder om året. Finansierar då till exempel barnbidragssystemet mer eller mindre. Var ska ni Moderaterna, när ni nu ska sänka en massa skatter som ni har i ert partiprogram, var ska ni ta in de pengarna? Jag menar, de pengarna behövs ju i systemet. Det är ju ett vägval inför framtiden, därför att som jag sa innan, att de senaste 4 åren har skatteinkomsten ökat med 240 miljarder. Det som jag då säger, och det som vi säger, är att nu ska en större del av tillväxten gå till de enskilda människorna. Och det är klart att om skatteinkomsten inte ökar med 240 miljarder, utan vi tar bort de 18 miljarder som vi har i fastighetsskatt på boende, så kan ingen, inte ens Bosse Ringholm, hävda att detta hotar välfärden. Bland annat därför att detta stärker välfärden för mängder med småbarnsfamiljer i olika delar av Sverige. Det stärker välfärden för äldre människor. Mm. Men alltså, på kort sikt, Gunnar Hökmark, så måste ni väl ändå ha en annan post som ni kan lyfta in för att täcka det här bortfallet i så fall, om ni nu ska slopa fastighetsskatten. På vad ska ni göra då? Vi sparar på företagsstöd, partistöd, pressstöd. Vi låter inte LO få samma subventioner som Socialdemokraterna gör. Vi frigör mängder med pengar som gör att människor har möjlighet att bo kvar. Okay. Och dessutom ser vi till att tillväxten tillfaller människor. Har vi trots allt lite för höga skatter i Sverige? Skulle du vilja ändra på det något? Vi har ändrat skatten de senaste åren. Vi har ju sänkt skatten för vanliga låginkomsttagare och medelinkomsttagare. Vi sänkte skatten för pensionärer nu vid årsskiftet. Men alltså 20 miljarder kronor i fastighetsskatt. Och det Gunnar Hökmark räknar upp här, det handlar om 20 miljoner eller någonting sånt. Det ersätter ju inte de här 20 miljarderna. Är du stolt över att vi har Europas högsta skattetryck? Nej, jag tror jag är stolt över att vi har en av de allra bästa välfärden i Europa. Att den finansieras naturligtvis via höga skatter. Och dessutom, jag är
rädd för att Gunnar Hökmark kommer hamna i den situationen som hans partivänner har gjort i Frankrike. De lovade jättestora skattesänkningar, vann valet. Nu sviker de hela skattesänkningen i Frankrike. Fastighetsskatten blir som den är. Det är med vissa små ändringar som vi ska utreda. Men du vill ändra den? Jag vill ändra den. Och jag skulle också säga att om välfärden vore den bästa i Sverige, då skulle vi inte ha en exklusiv utveckling av sjukfrånvaro. Det är ett tecken på att någonting är fel. Tack ska ni ha båda två. Valrörelsen går vidare och vi går vidare med mat. Nu går vi till Köpenhamn. Niklas Edstedt och Nikolaj Kirk bjuder på stekt rödspätta med bakade tomater, sparrissallad och örtkräm fraiche. Håll i er.